bad idea. Om jag tar Musse och kastar honom genom den här fönsterrutan. Genom... genom den här. Vad gör knäckisarna där? Det är våran lekpark. Ett barn är soffan, vi tar ut henne direkt. Bra, livräddning påbörjas. Hallå, vi måste ha reda på honom. Vet du vad jag fått reda på? Att den där lilla jävla tomten Musse har hållit på och snackat skit om mig. Han sa att jag var vild. Då säger du ingenting. Säg ingenting till Musse. Då kommer jag skjuta, jag skjuter inte. Det är inte klokt. Bästa bullen i stan. Bästa bullen i stan. Yeah. Vad tycker du är det häftigaste yrket? Vad tycker du det är? Där man är en riktig hjälte. Jag skulle vara brandman, brandman. Brandman? Jo, de är ganska häftiga. Men du, kapten. Nej. Herregud, förstå vilket ansvar de har. De räddar ju inga liv, det är inte det liksom. Rädda liv? De räddar ju liv varje dag. Varenda jävla flygning så flyger de med en liten, litet jävla plan upp i luften. Kolla, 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 kolla. Den tjejen, hon där. Vad skulle hon säga var det mest hjältemodiga yrket? Kapten, tror jag. Nej. Fråga henne då. Vad skulle vara det mest hjältemodiga yrket du kan tänka dig? Pilot. Hon sa det. Pilot. Pilot. Han tycker att han tycker att kapten, flygkapten. Klassiker, typ brandman. Det är rätt. Vad sa jag? Han säger att flygkapten tycker han är det mest för att de är så tjusiga i sin uniform. Men jag tycker ju det, då får man väl acceptera det. Jag skulle väl inte stå... Nej, men, okay. Jag skulle väl aldrig sitta och hånflabba om jag satt med några tjejer. Och hon kanske sa, kapten, jag har så brann. Kapten, är du det? Jag bara plinga på någonting i taket så bara, du är nettan, kan du komma in här? Jag vill prata med dig. Har ni inte fått någon mat? Ja, det där, vad är det för konstig manskris? Det är inte mat vi är ute efter. Vad menar ni? Sen är det ju kök. Nej, du har så... Så är det. Kaptener, helvete. Det är ju ett hav med nakna kvinnor hela tiden. Därför skulle jag hålla på. Du vill göra något hjältemodigt som att flyga en massa fulla mumbos. Känns det bra? Ja. Hur känns det själv? Är du livrädd? Lite. Lite smånervös är man väl. Ja. När man ska få... Oj, jäklar. När man andas i de här maskerna så är det bara att placera den mitt på ansiktet. Nu kan man vrida på luft och sen blir det okej. Okay. Det är väldigt skönt att man vrider på luft och sen blir det okej. Okay. Det är ett jätteskönt uttryck, tycker jag. Ni har ju varsin radio som jag vill att ni ska använda jättemycket där inne. Vad ni ser, vad ni känner och hur det upplevs där inne. Bra sikt, dålig sikt. Vi kan slå på radion så ska vi kolla. Så den är okej. Skit på dig. Du också, hej. Här är förutsättningarna som vi får idag. Brand i lägenhet. Det finns personer kvar där inne. Det finns luckor som leder upp och ner som är öppna i golvet. Fy fan vad läskigt. Där nere finns det... Det kan eventuellt finnas gasflaskor kvar. Som folk kastar. Om det händer er själva någonting där inne, ni kommer ha massor folk i ryggen, det finns folk utanför. Får ni panik, säger man nödläge på radion, då är det skarpt och då kommer alla upp, då kommer alla gå in. Bra, då är ni redo. Lycka till! Nu känns det som att man får liksom uppleva någon så här lite skön pojkdröm. Om man får hänga med de stora killarna och du vet, ha de tuffa prylarna. Och ösa in, och det känns faktiskt jäkligt magiskt. Vi ses där inne. Just det, jag har en polare som tämjer en älg för tillfället. Ja, varför det? Ja, han blev av med körkortet. Så att... Jaha, hur går det då? Nej, det går inte så bra alls. Eller det är ju praktiskt taget omöjligt. Den skenar hela tiden, älgen.
Han är dum i huvudet. Älgen? Nej, han. Kompisen. Om du är ute och rider på en dromedar långt ute i öknen finns det alltid en risk att den börjar skena. En sandstorm till exempel kan få den i panik. Nu är det viktigt att du inte faller av dromedaren. Då riskerar du att bli ensam i öknen och ha långt till säkerhet. Klamra dig istället fast vid den och dra tyglarna åt sidan. Motarbeta den inte, utan dra åt det håll den försöker vrida huvudet åt. Den kommer nu att springa i cirklar och förr eller senare blir den trött och sätter sig ner. Dromedarer blir snabbt trötta och springer i regel inte så länge. Fukta nu en näsduk och täck över din näsa och mun så att inte sandstormen tvingar in sandkorn i dina andningsvägar. Nej, men du gjorde inte det. Du träffade aldrig Musse. Gjorde jag visst. Nej, du alltså, gjorde inte jo, men det. Du skulle inte skrikit sådär. Nej, men jag gjorde ju det för att det skulle bli lite spänning i den leken vi gjorde. Du träffade aldrig. Jag tycker det är så jävla orättvist. Om man träffar, då ska man bara stå för det. Och så... Ja, men jag skulle stå då... för det. Ja, jag tycker det är jävligt om det var så, men du träffade aldrig. Om man skjuter med varandra så här ärtpickor. Om man är två kompisar så kör då. Om man blir träffad. Ja, men jag har ju redan... man inte det då? Jo, det ska man göra om man är ärlig. Åh, jäklar. Ja. Hur funkar det här du? Jag har aldrig hållit på med sån här paintball förut. Har du inte? Nej. Okej. Här laddar man med skott. Ja. Bollar. Ja. Och de har vi här. Oj. Men jättefina. Färgkulor, va? Ja. Det bästa är att vi ska ha så här vita overaller på oss. Ja, ja. Så att nu kan inte göra dem att fuska som man brukar. Nej, nej, det är omöjligt. Ja, men de här färgen inte. Och vita overallen blir svårt. Det blir svårt, ja. Ja, ja. Det blir jättesvårt. Det här var jättebra. Då har vi alla skydd och handskar och allting. Då pyser bra. Vi då. Tack så hemskt mycket. Och så lite. Lycka till, grabbar. Ja. Tack så jättemycket. Var snälla mot varandra. Ja, det ska vi absolut vara. Det här jävla punktskyddet var helt värdelöst. Jag tyckte inte det var så skönt att ha ballen hängandes fritt i punktskyddet. Jo, jag har det. Vilken jätteboll! Nu laddar jag vapnet så börjar jag skjuta. Då får du vara med om det. Nej, jag skojade. Ja, men alltså, du är så extremt rolig så att jag vet inte vad jag ska ta vägen när du sätter igång och skämtar. Alltså, det är skrattfest hela tiden. Jag tror att han är smart. Men det är han ju verkligen inte. Han på att slösa skott. Han är desperat. Nej, vi måste göra något bättre av det här. Helvetes jävla pisspunktskydd. Och den andra puffan. Har jag två här? Musse! Var är du då? Musse! Vad roligt! Hur är det? Fan, det är bra! Järnbog och svettig man blev! Vad blev det? Jag blev träffad som fan på slutet. Var det inte snyggt när jag kom där och sköt på ena sidan så du sprang över på andra sidan? Då hade jag till gevär och sköt på det. Vadå? Vi har haft bara ett gevär här. Ja. Hade du två? Nej. Har du haft två? Nej. Du gick och hämtade två, erkänn Musse. Jag sköt. Ja, kolla, jag ljuger sämre än en jävla fyraåring som har snott en klubba. Skämtar du med mig? Jag, men det fan var dåligt. Ja, det är inte på skoj när man har två sådana. Du sprang runt och fegade där. Men det spelar ju ingen roll! Du har använt två gevär, fan! Det är fusk!
Jag skulle aldrig fuska. Jag har aldrig fuskat när du och jag hållit på. Aldrig har jag gjort det. Jo, jag har aldrig hämtat två gevär. Vet du, det är samma fusk som när vi var... Nej, det är inte alls samma fusk. När vi var i det där huset. Lustiga huset. Jag du tänker, säger att jag har träffat dig. Det är jävla fusk. Det är jävla skit. And what we're going to do is we're just going to pretend you're in what we call a fatal funnel. Yeah. You just happen to be walking into where two people know that you have nowhere to go on the sides. And the only way you have is once you pass this pole, you're safe. Okay? On this way or straight. Or straight ahead. Yeah. I will be one of the bad guys. Peter will be. And all you have to do is get through us. Jaha, Musse, nu måste du verkligen slåss. Vad taggar han ser ut, Musse, nu? Jarmo, you're not in this one, no. So you'll just be an observer. Yes. Jag kör ju ofta mot en person eller du ser två. Väldigt peppad och rädd ut nästan. Okay, we'll start from here. Hey sir, what are you doing, man? Huh? Now this good. Oj då. Hur ser det ut då? Okay, stop. Good. Vänta, micken. Good. All right, so we're going to learn how to do this. Now the last thing you want to do is go in the middle. Why? Because you get trapped. You're going to get trapped. Yeah. We call that a sandwich, right? Uh-huh. Or else they're going to eat you, right? Yeah. Whenever I have two people approaching me, I always quickly move to the flank because I want to keep him on the other side of you, right? Yeah, yeah. So if I take care of you first, yeah, I don't have to deal with him right away. No. A second thing you have to do when you're fighting many people is, and this was one of your second problems, is you let us come to you. So instead of letting you come to me, maybe I run to you. Okay. And I at least am on my terms, not on your terms. All right, then finally, in real life, what you need to do, because it's hard to beat two people, is you have to probably, I'm not saying always, but you probably have to move it up to deadly force. But you got to break knees, you got to go for the eyes, you got to go for the throat, you got to get out of there. Yeah. All right. So we'll try it one more time. Kom igen nu, Musse. Hey, how you doing? Hey, what's going on? Oj då. Okay, much better. Much better. Because you attacked me. Yeah, yeah, exactly. Helt galet. And you did it so fast and violently, I had to back off for a second. Yeah. Now we'll let Jarmo come in. I don't know if I... Well, we'll do it light. We'll do it very light. So again, this is a learning experience. Yes. And that is, don't go down the middle. Go to one side or the other. Swing fast and hard, and the main thing is focus on getting away. Yes. Don't focus on fighting us, focus on getting away. Yes. All right, so here we go. Hey, what's happening? What are you doing in our neighborhood? Swing, swing, swing. Get away, get away, get away. I'm away. All right, there you go. That's what's going to help you survive. Soffa, ska vi... Det är ett barn i en soffa, vi tar ut henne direkt. Ja, det är bra. Livräddning påbörjas. Livräddning påbörjas. Får jag hit träddockan då? Ge mig träddockan. Barnet menar jag. Ska du smaka mycket trä i masken? Det är nog helt normalt. Du måste läsa lite på mig, du måste ha så jävla bråttom. Jag är inte med. Har ni inte hoppat ur? Nej. Aha! Sätt på den igen. Sätt på den masken igen. Det är därför så tungt att andas. Ja. Och så jävla mycket träsmak. Han har inte slagit på luften riktigt ordentligt. Så att han hade ingen luft. Men nu har han luft. Jag tycker jag gjorde bra redan på att skjuta nu. Kör nu! Kom igen! Kör! Vänta dig, vänta dig. Det går så jävla bra.
IKEA i samarbete med Nivea for Men. Tävla på TV6 och vinna ett års förbrukning av... Nu får du bara ha en, du får inte ha två. Nej. Det hade inte jag. Nej. Sånt är fusk, Musse, det vill inte jag veta av. Nej, och så har vi det. Ja, men det är väl fusk om jag har en och du har två. Krig är väl ingen fusk. Ja, det är skitsamma, jag orkar inte höra på dig nu. Lova då. Inte två gevär. Det där var ett jävligt falskt handslag. Jävla pissmusse. Ett gevär bara. Ja. Killa iväg nu. Får jag börja skjuta nu? Nej. Du får absolut inte skjuta. Han, man kan inte lita på honom en sekund. Nu är det andra puckar, vet du. Filip, satt i bilen. Det blir skitroligt. Jo, men han kommer tycka det är skitroligt. Nej. Han kommer tycka det är roligt. Du blir Nej, men, ja, men jag skiter i det. Jag skjuter på kuken om du sätter i bilen. Lägg ner. Sätt dig nu i bilen. Sätt dig i bilen. Nu kör vi. Tog han vägen nu då? Där, ja, nu börjar det likna allt. Fuck! Kommer han på bil? Stanna här. Helvete! Shit, vad roligt. Helvete! Fega jävla pissmusse! Musse. Nu du kamerakillen. Nu får du inte säga någonting. Vad fan gör du? Jag kommer ta med den här. Och så har jag en, vad heter det? En ren under. Förstår du? Ja, men du fuskar ju. Du säger ingenting. Fan, lugna. Du får inte säga någonting, fattar du det? Då kommer jag skjuta, jag skjuter nu. Hörde du vad jag sa? Säg ingenting till Musse. Du kommer inte säga någonting, det känner jag på mig. Nu har han inte träffat någonting, kommer jag säga, till den där lilla mussepig. Sjukt lågt. Ja, han kom med en bil, vet du. Det skulle jag aldrig göra. Nu är du kameragubbe. Nu kommer du skita i brallan, det lovar jag dig. Och det kommer den där lilla mussepig också göra. Kom nu. Kom då! Jag älskar det här jobbet. Ah, shit. Och vad fan är det här nu då? Oh shit! Du! Där! Musse, du är inte så jävla kaxi! Shit, vad du... Oh shit! Shit! Bra jobbat, det var ju skitbra det där alltså. Shit vad det var hårt. Vilken överraskning, jag höll på att skita på ja, mig. Ja, du blev där. Rädd va? Jag blev skiträdd, det bara kom en helikopter. Jävlar. Det var så jävligt. Du, jag tror att det kan bli jävligt kul. Vadå? Ja,
det vi pratar om. Det kan bli jävligt skoj. Vadå? Det är ju jävligt rolig grej. Det är inget roligt alls. Jag vill göra tuffa grejer. Det är ju skitläskigt. Ja, men du, vänta, lyssna lite nu. Nej, fast jag ser inte riktigt någon mening med det. Jag tycker det känns läskigt. Jag tror det är farligt. Det är inte läskigt, jag lovar. Det är inte läskigt. Jag har gjort det. Det har jag visst det. Du har inte ett ärr på kroppen. Vad fan snackar du om? Nej, jag fick inget ärr. Du vill ju spela Allan Ballan och vara lite häftig och såna grejer. Då ska du ju testa det, eller hur? Ja, jag vill fortfarande inte. Jo, men då tycker jag att du kan göra en sån. Jag vill inte hoppa igenom en ruta. Vad fint det då? Det här stället är perfekt. Det här är för tjockt. Jag kommer själv sönder. Nej, det är just det. Det är ett perfekt glas. Nej. Vi ska fråga dem om vi inte kan köra det här. Nej, det kan vi inte. Jo, jag ska fråga. Jag tänkte föreslå att man, som en rolig sak, ganska häftig, om jag tar Musse och kastar honom genom den här fönsterrutan. Genom den här. Och så landar han kanske mjukt på någon kupp eller något sånt. Vad säger du? Hur gör vi det, Musse? Är du beredd? Ja, nej, jag vet du, jag absolut inte. Varför ska han skratta sådär? Men vad fan skulle inte det gå för? Det här är ett perfekt fönster, han bara skrattar åt mig. Det tycker jag är jävla ohyfsat. Men du bara ska landa på en gubbe, det fattar jag. Det spelar väl ingen roll om han sitter och äter, han skulle inte märka något ändå. Du får betala, jag har inga pengar. Hörru! Tack ska du ha. Hörru, vet du, vi ska... Skratta mig rakt upp i ansiktet. Ja. Du, Musse, jag känner en kille som är jaktpilot i Finland. Ja. Som i filmen Top Gun med Tom Cruise. Är han med i filmen? Nej, han är inte med i filmen, men han kör ett sånt snabbt plan. Aha. Du vet, sådana plan i Top Gun. Ja, okej. Okay. Han är ganska häftig. Snabb kille. Jaha. Om du blir jagad av ett annat jaktplan finns det flera sätt att komma undan. Att luras är kanske det bästa. Flyg alltid riktigt nära marken, nästan mellan träden. Om du blir hittad så stiger du snabbt upp till medelhög höjd. Rolla ett halvt varv och dyk sen snabbt. Sväng sen åt sidan så att du får vingarna parallellt med marken. Stig nu åter snabbt och minska farten kraftigt så att du nästan inte kan flyga. Rolla då till ryggläge. Nu tror din fiende att du ska dyka igen, men istället stiger du snabbt uppåt, fortfarande på rygg. Din fiende har förberett en dykning, men har alldeles för låg hastighet för det och hamnar i spinn. Om du har planerat aktionen väl kraschar han nu mot marken, och du är fri att lugnt flyga vidare. Nu är det Kimmo som ringer. Var med och lyssna. Tja Kimmo, det är Musse. Hej Musse, tjena. Du, så här, jag en polare, vi tänkte hoppa ut genom ett fönster. Ja. Eller liksom en glasruta. Fast vi vill inte ha en sån här sockerglas, vi vill liksom testa det på riktigt. Så jag tänkte bara höra om du har några tips på vad vi ska tänka på då. Men, är det farligt? Det är farligt, ja. Ja, jag skulle nog avråda er att göra det. Bestämt, ja. Glasrutan, den går ju skärver. Och sen så du landar med det där. Så det blir lycka till stund. Råkar du hamna på en sån här skärva så får du en pulsåden eller någonting. Man vet aldrig hur de landar. Det enda liknande fall vet jag att ryssarna har gjort det några gånger. På 80-talet och hade på... Skinnställ är bra. Jag skulle avråda vem som helst att göra det. Ja. Om man har sagt att vi kan ha skinnställ på oss, då kan vi köra med det. Det är inga problem. Ja, hälsa Kimmo från mig. Jarmo, min kollega, hälsar så jättemycket. Ja, hälsa tillbaka. Ja. Och tänk om två gånger om vi ska försöka på det där. Det är råd. Det ska vi göra, Kimmo. Jättebra. Ja, tack så jättemycket. Ja. Tack för hjälpen. Ja, hej då. Hej. Tja. Då kan vi köra med skinnställ. Ja, det jo, sa han ju. Fast han sa att det var inte han rekommenderade precis. Ja, men det sa han. Det hörde du tydligt. Så kan vi köra med det. Fan vad dålig jag är på det här. Jävla skit. Så. Nu börjar de lugna ner sig lite. Snacket. Vad jävla surr i början nu. Man hörde ingenting. Hallå, vi måste ha en telefon. Det brinner utav helvete.
dig, Jami. Räddning påbörjas. Ja, det är bra. Livräddning påbörjas. En till är på väg ut. Ja, du måste komma hit. Bra jobbat, grabbar. Ah, shit, det där var riktigt, riktigt magiskt. Det var väldigt, väldigt roligt, men så himla svårt. Mm, alltså, men du var lite oproffsig, tyckte jag, Musse, att du blev irriterad på mig. Ja, det var det. Nej, men du blev sådär, men ta i då, vad fan. Det är ganska vanligt faktiskt. Jag försökte, det är så gott jag kunde. Radiokommunikationen kunde ha varit lite bättre. Det var lite svårt att komma ut på etern. Den här lågan som gick precis ovanför mitt huvud. Var det en sån som skulle... Var det med flit? Ja, det var med dig. Det var riktigt coolt. Det var riktigt cool känsla faktiskt. Rakt över huvudet. Annars fall hade man ju slängt sig ner för stegen. Men nu var man ju så här, det här är inte verkligt. Det är lugnt. Jag bara... Jag hoppar in i brasan. Eller kände inte du så? Jo. Du pratar ju hela tiden. Man får inte... Berätta vad du kände då, Järn. Nej, det var kul. Spännande. Ja, jag tyckte det var väldigt roligt. Ja, du tyckte det? Ja, jag tyckte det var väldigt roligt. Ja, nej, men du förstår att som brandman, då måste man ta det lite lugnt. Du har så jävla bråttom hela tiden. Slangen hann jag inte ens få tag i. Jag ska försöka tänka på det. Ja, här. Du vet att det var en brandman som faktiskt sa det. Han kom fram till mig och sa det. Jävlar vad den där killen är i gasen. Ja. Jag sa, ja, så han är. Vem sa det? Nej, det behöver jag inte nämna något namn. Här, kameragubben. Upp med kameran för helvete. Du ska filma mig här nu. Här, Thomas! Du, kolla! Det här, vet du vad? Vet du vad jag har fått reda på? Att den där lilla jävla tomten, Musse. Jag vet nu vad det är som har hänt. Det här är en GPS. Den ska du sätta på bilen. Vet du vad jag har fått reda på? Lyssna på mig, inte avbryta. Han har hållit på och snackat skit om mig. Han sa att jag var vek utanför TV3-huset. Kommer du ihåg det? Ja, ja. Hänger ni med här nu då? Sätt på den på bilen. Den här, vänta. Den får inte vara omsluten med metall. Den. Ja, det är väldigt viktigt. Du kan inte ha kameran så upp, kameragubbe. Det här vill rulla verkligen kameran. Ja, men vad fan? Ja, men gör det. För jag vill ha allting dokumenterat. Den där jävla... Nej, det är ingen bomb. Den ska vara under tanken. Sätt den under tanken. Skynda på. Den där lilla fan. Jag har vetat det hur länge som helst. Har du festen där? Det där är GPSen. Kom nu. Det där är jättebra. Du vet, jag har vetat om det länge. Vad fan står han och filmar på något? Här ska du filma. Kamera gubbe. Här. Du. Ja. Shh. Akta! Det är han. Ner! Jävla skor då. Jobbiga skor då. Kom hit då! Stå inte där och filma då. Jag visste det. Nu får du akta kameragubben. Fan om han ser oss. Han kör så jävla dåligt. Han har bråttom också. Han har skitbråttom. Vi måste sticka nu. Kom för fan. Shit vad jobbig han är. Jag visste det. Kom nu. Andra kameragubben. Kom då för fan. Låtsas tycka om hundar. Det gör han inte i vanliga fall. Det är bara för att han ska få ligga med tjejen. Ja. Vad gör knäckisarna där? Det är våran lekpark. YPKJ i samarbete med Nivea for Men. Tävla på TV6 och vinna ett års förbrukning. Fan! Han sa att jag var vek, den jävla lilla tomten. Lilla mussepig fan. Helvete! Och alltid så här trevlig och gullig. Nej, men jag... Nej, det är jag inte alls det. Ja, det kommer att visa sig nu. Nej, men du är, om du är på hans sida, då tycker jag att du är dum i huvudet. Vad ska jag säga till mussan? Ja, men du gör det. Du... Hur ska du avslöja? Du kommer ju ha en klister. Nej, jag kommer ju aldrig nämna dig. Du kommer ju få vara i bakgrunden, fattar du väl? Hur vet att han ska till sexan nu då? Ja, men det är väl självklart. Men först ska han väl hålla på och åka på lite andra massa fjantiga, pretentiösa skitställen. Ta någon kaffe på något litet café som heter Pittinette eller vad fan.
Jag undrar om du har hört något på sista tiden, om han har snackat någonting. Nej, han har inte sagt någonting. Ingenting om TV6? Nej, han tycker det funkar jättebra med det. Han snackar aldrig skit om dig. Ja, det där. Varför tror du han inte gör det? Förstår du inte det? Han ska utåt sett vara en glad och gullig och en liten plutt. Men det är han inte. Varför ligger vi så nära? Fan. Den där är bra. Nu säger han mig inte vad, Thomas. Nej, nej, nej. Det är jättebra. Vad ska du någonstans? Nej, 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 sitt! Du sitter kvar! Du sitter kvar här! Du är med i det här nu! Stanna! Stäng dörren! Jag blir vansinnig när jag skriker! Stäng! Herregud, ni har ju panik hela bunten! Sansa ner er nu! Fan! Vad var det där för något att du skulle gå av? Du kan inte fan inte... Lugn nu! Nej, det är klart inte det, fattar ni. Kolla! Vi kan vara på väg var som helst! Nu kör han! Vi talar på spjudning. Ja, jag visste det. Han ska ta kaffe. Jag visste det. Jaha, nu står han och tar en fika där inne, jaha. Nu blir jag jättestressad här, kamerakillen. Du kan inte stå och filma där. Gå bort därifrån. Gå bort därifrån. Han kommer se dig, fattar du väl? Herregud. Nu går han. Kom nu, kom nu. Vart är han nu då? Runt hörnet där borta. Ja, men spring efter och filma honom då. Skynda dig! Oh, då står han där och filmar. Han tycker jag är extremt dålig kamerakille. Shit, vad dålig han är. Nu träffar han en fruntimmer också. Ja, låtsas tycka om hundar, det gör han inte i vanliga fall. Ja, vad gullig hund. Det är bara för att han ska få ligga med tjejen, ja. Du, Musse, jag har en jättenära vän som betyder väldigt mycket för mig. Och jag har aldrig sett så här riktigt för en kompis förut. Det är väldigt speciellt och han fick mig faktiskt att göra en grej som jag... Ja. Nej, skitsamma. Vad fick han? Ja, men du har inte med det att göra. Nej, jag är så nyfiken. Ja, du kan inte vill jag inte berätta. Så var det med det. Jaha, ja. Nu har det börjat snöa igen. Kraften från Star Wars finns faktiskt på riktigt. Man kan till exempel ta över andra människors hjärnor. Börja med att lära känna personen du ska ta över. Studera och kom ihåg hur han är. Bli hans vän. Börja nu försiktigt härma hans beteende, andningsrytm och sätt att prata. Stå exakt som han står. Han ska känna sig som han står framför en spegel. Omedvetet börjar han nu tycka att ni är väldigt lika. Nu är det dags för dig att ta över. Börja försiktigt ändra ditt sätt att andas, prata och så vidare. Observera hur han också ändrar sig. Nu när ni är synkroniserade har du kontroll över honom och det är dags att lägga in stöten. Vad i helvete, vad är det där för människa som står och tittar på mig? Men gå ner, du kan inte, du måste gå ner mycket mer. Så där kan du ju fan inte stå och filma, herregud. Akta, ner med kameran. Vad fan, då går han ut. Ducka, ducka för helvete. Vad i helvete, nu kommer han. Det här är... Har du följt efter? Nej, då, det har jag inte gjort. Jag har inte följt efter. Du satt jag bak och hukade dig. Jag bara... Hörru! Vilken jävla skit! Ja, jag har gjort det, jävla piss! Håll dig på! Men det är han som håller på, det är han! Sätt på honom nu! På, jag har inte gjort någonting, det är han. Han var med på det också. Nej, han har varit med, alla har varit med på det. Idé. Thomas sa, ja, jag tror också att vi måste följa efter honom. Jag är för fan inte sant. Ja, det sa du. Kolla! Jag satte den under bilen där. Vad är det för någonting? Ja, det är en sån här sändare, GPS-sändare. Han är ju så klantig så det är helt sinnessjukt. Han snubblar, han låter, han har skitdåliga skor. Och den här killen är ju ett skämt. 2-3 gånger. Jag drar, jag sticker. Nej, men det här är fel mot Musse. Vadå fel mot mig? Det är bara skojar. Säg som det är nu istället. Ja, men vadå, herregud. Jag skulle bara följa efter. Vad är grejen? Ja, men det var bara att jag skulle följa efter. Varför Thomas eller upprörd? Nej, men det var bara... Det var... Men kan du säga vad det är? Ja, men ursäkta då! Förlåt! För vad då? För att vi har följt efter dig. Jag har trott att du har lite konstiga kontakter och jag har trott att du har snackat skit om mig. Förlåt, ursäkta, nu har jag sagt det, okej? Okay? Helvete. Vadå snackat skit om mig? Nej, men jag har trott det bara. Nej, vadå snackat... Fan! Förlåt! Det är ju för att när vi var där vid TV6
Och den där jävla tomten, vad fan han nu heter. Och ni höll på att prata. Och du sa vek. Och sen sa jag trott att ni har velat bli av med mig. Det är ju jättedumt. Varför skulle jag vilja nej, bli jag av vet, med dig? Nej, jag vet, men det är ju skitöntigt. För jag har känt det. Och ibland kan du tycka att jag jobbar och sådana saker. Ja, men jag vet. Du tycker väl jag jobbar ja, jag vet. Också. Ja, men det är ju skitöntigt. Nej, jag vet. Jag kan precis vissa världar. Du, vi glömmer det här nu. Det är fortfarande fint väder ute. Och vi glömmer det här. Vi glömmer det. Vad vill du göra med sig? Vill du ha en glass? Kom igen. Kamerakillarna också. Bra jobbat idag förresten. Ni har varit jävligt duktiga. Hoppa in där. Kommer du in? Slå inte i huvudet där bara. Jävla trevliga de här kameragubbarna. Faktiskt. Akta här. Ja. Nej, men du kör så pass jävla bra ändå så. Fight. Du, Musse, vet du vad jag tänkte nu? Nej. Lite gängkrig. Gängkrig? Ja. Ja, här. Ja, här. Och vet du vad jag tänkte då? Då tänkte jag att du och Bobby... Vi är ett gäng. Ni är ett gäng, ja. Ja. Och ni håller på här och åker rutschkana. Nej. Vadå nej? Det känns lite konstigt som gängkrig att man ska åka rutschkana. Men så är det nu. Aha, okay. Det är jag som bestämmer så. Du åker rutschkana, Bobby kommer efter. Och så åker ni här, ni har jättekul. Och sen så kommer Matti och Mohammed. Och vet du vad ni gör, killar? Ni sätter igång och håller på här och håller på och leker lite. Kolla, det finns såna här snurrgrejer. Kan ni snurra på dem? Då reagerar Musse. Vad gör du? Det här är min park. Matti, aha, bara, vadå din park? Jag har lekt här förut. Kommer du ihåg vad jag säger nu, Matti? Ja. Så reagerar du på Matti? Vad fan är det där för kille? Det är en säkerhetsgrej för att inte vuxna ska kunna åka. Ja, du får ju ducka, herregud. Du är ju lika lång som de där knattarna. Så att det blir inga större problem. Ja, och sen så reagerar du på att Matti och Mohammed håller på och leker. Det här är din lekplats. Ja. Och Bobby följer alltid efter det. Han står alltid bakom så här. Ja, vi testar det. Matti och Mohammed, ni börjar här borta. Gör vi det. Säg till när det börjar då. Ja, jag bryter om det inte är bra. Nu ska de få åka dem. Har vi några gängnamn? Ja, det är sant. Det glömde jag bort. Ni är smurfarna. Och ni, Matti, ni är knäckisarna. Knäckisarna. Ja, det blir bra. Smurfarna mot knäckisarna. Okej. Okay. Och du ska tycka att det är kul. Ja. Du bara, juhu! Med ganska hög fart. Juhu! Så ja. Men nu, Matti, håll på där borta och lek lite. Och Mohammed, du kan skratta lite. Haha, det är ju kul. Ni är ju i parken. Nu, vad fan? Vad gör knäckisarna där? Knäckisarna? Håll ni på med. Det här är vår lekpark. Här har vi lekt hur mycket som helst. Smurffjantar. Ja, det skulle ni inte ha gjort. Det skulle ni inte ha gjort. Det är våra lekpark där. Nej! Bra! Bra! Såja, akta! Helvete! Oj! Ja, nu kommer grannen. Hörrni! Vad fan håller ni på med? Att ni inte skäms, killar. Va? Nej, det är allas. Herregud. Ni är smurfarna. Ja, jag vet det. Och ni är knäckisarna. Det skiter jag i. Samsas och lek där med rutschkanan istället. Nu går jag. Jag vill inte höra att ni håller på och bråkar. Parkera det här bara. Det blir bra. Så. Nu körde du in i trädet där. Helvete Musse, vad du kör. Ja. Ja. Är du med här nu då? Ja, det är jag verkligen. Nu ska vi se. Jag är lite nervös. Ja, så är du. Jag känner ändå att jag tycker att jag är ganska bra anledning att vara nervös. Så glas måste ju spridas som tusan. Det kan ju komma in någonstans. Nej, där man inte att... De säger ju att man ska hoppa väldigt koncentrerat. Koncentrerat? Ja, vi kan ju inte hoppa så här. Vi måste...
Alltså, om man hoppar igenom en glasruta. Nej, det är inga problem med det här. Är det bättre om det är en tunn glasruta eller en tjock? Ja, så tunn som möjligt är det bästa. Det är det bästa. Om det är en tjock, då studsar du ju tillbaka. Ja, men... Herregud. Mm. Ska vi göra det här då? Ja, det är klart du ska göra det. Nej, men ta dem här, ta dem här. Jag får panik, jag måste av den här jävla. Sjukt panik. Du, jag ska bara känna lite på den här. Mer nu då, Busse. Nej, nu gör jag det här. Nu får vi det här överstökat. Nu gör vi det här då. Fan vad coolt! Det här måste jag mycket kostare! Gick jättebra! Det var helt roligt! Det var inga problem alls, Musse! Oj, vänta! Jag kan hjälpa dig upp! Du ligger lite galet bara! Såja! Fan vad roligt det var! Tyckte du det? Ja, det var sjukt roligt! Ja, vad kul att du gillade det! Jävligt skön känsla! Ja. Det är något som sticker här nu. Det är kanske bara någon glasbit bara. Riktigt roligt! Nu är du en i gänget. Alltså, du hoppade igenom jävligt tufft. Gjorde det? Ja, verkligen. Jag kände, det kändes lite tufft faktiskt. Men tar ni lite tjockare glas till mig då, killar? Så måste vi få se hur det funkar. Det blir nog bra om ni gör det. Det är jag. Nej. Man brukar inte. Är du nervös? Nej. Varför skulle jag vara det då? Alltså, det är inte så mycket att tänka på, för det var bara jävligt ja, roligt. Herregud, du behöver inte, alls... inte hålla på och prata med mig om något sånt. Nej, jag har redan gjort det. Jag gjorde det precis nu. Det är jättebra, Musse. Så bara kolla glaset så att... Det är... Ja. Nej, men det här... Det kommer nog att gå alla tider. Så. Det gick ju ganska bra, Musse, eller hur? Hur kan du vara så korkad att du hoppar igenom? Det är skitnödigt. Nej, men Musse, du trodde väl inte på allvar att jag skulle hoppa igenom fönstret? Så korkad är jag inte. Om du hade vågat så kunde du bara sagt det. Det är bara onödigt att slänga. Ja, men lyssna nu. Jag skulle ju aldrig göra det. Det fattar du. Jag var jättefull när jag gjorde det. Jag var ju en ung kille. Vi är vuxna män. Det här var ju en grej till dig. Jag bjöd ju på det här. Idiot. Du hade bara kunnat säga... Om inte du vågade hade kunnat säga det bara. Nu blev han visst sur här. Han är lite sådär, han ska spela Allan Ballen, den där lilla parven. Musse, lilla parven! Ja. Snuvad på konfekten, eller? Ja, han var till det. Gunnar har svimmat. Jag ska landa det här planet. Oh, herregud. Om 4 sekunder är du skurken och jag är den goda. Du tar mig aldrig, gubbjävel. Nej. Du, kolla vad jag har tagit på. Jag får ta på sån här sanningsposter av en kärring. Nu är det jävla så pinn. Nu är det dags att betala. Hallå, hallå. Tuolla pulen jossakin on maa. Underbara älskade, nu på DVD, finns hos Åhléns.